Maud och Rolf Ribe har blivit intervjuade av SVTs program Fråga doktorn här på morgonen. Hur var det? Ja, det var trevligt och vänligt. Inget större att anmärka på, tycker jag. Vad ville de veta? De ville veta hur man blir så gammal. Hur man blir gammal. Blir. Och fördelen med, kanske inte att bli gammal, men att kunna spela golf så länge som vi har gjort. Och därmed följer att man kanske blir rätt gammal. Om du skulle förklara för någon som inte spelar golf varför de ska börja? Jo, det tycker jag är att man, för det första har man en viss vänkrets att gå till. Och sen tror jag att alla muskler och leder rör sig, benen, man arbetar. Man blir argsint när inte bollen lyder, men man blir väldigt glad för det mesta. Vad är det bästa med golf? Träffa bollen. Det är att man träffar goda vänner och att man glömmer sig själv. Man är helt koncentrerad på det svåra spelet golf. Ja. För det är kanske världens svåraste golfspel. Bollspel. Tack och lycka till. Tack för det.